Malmö Comedy Club hälsar alla välkomna och ber er samtidigt uppmärksamma några ordningsregler. Håll mobiltelefoner avstängda under föreställningen och notera att rökning endast är tillåten i den bakre änden av cigaretten. Träblåsinstrument bör placeras under stolen framför er. Tack för visad hänsyn. Mina damer och herrar, välkomna till Malmö. Och ge en stor applåd för kvällens värld! Eller Absolut Music. Men det som är mest så här, obvious, jag vet inte vad det heter i svenska. Det är Bill Gates alltså. Fy fan vad han är ful. Alltså har ni sett han? Jag tittar på bilderna alltså. Han har ju de jätteglasögonen. Det är största glasögonen jag har sett. Nu förstår jag varför han heter Windows. Tack så mycket! All right. Nu jävlar är det alltså. Nu kommer vår andra rookie. Och detta är en kille alltså som har framtiden utlagt för sig. En otroligt bra komiker. Jag vill att ni är en stor applåd för Rickard Wind! Hej! Jag ser inte, men ni hör mig. Hör du mig? Nu hör du mig. Det är någon telefon som ringer här. Ska jag stänga av den? Stänga av den. Alldeles strax. Det är en Nokia eller? Är så här puckat. Nej, du. Jäklar. Trevligt att vara här i Malmö alltså. Och jag tänkte på när jag nu ska köra stand-up i Malmö. Jag tänkte jag, Malmö, dags att bumpa bollen nu. Har ni hört det? Har ni inte hört det? Malmö, dags att bumpa bollen nu, Malmö. Och det är på något sätt när man säger det så säger man. Man säger Malmö. Utan att tänka på att man säger ett E istället för ett Ö. Man säger inte Malmö. Och alltså, har ni tänkt vilka konsekvenser det blir om man byter ut alla Ö mot E? Bara så utan att tänka på det. Bara den här klassikern, det som göms i sne kommer fram i te. Det var en sån liten enkel grej. Eller om man går runt här i Malmö och man stöter på sin mördare. Nu ska du dö. Nu ska du dö. Jag det måste ju mig. Men vad var det jag skulle säga? Jo, Malmö. Jag är född och uppväxt. Jag är precis här i närheten. I Arlöv faktiskt. Ja, av alla ställen. Men har ni tänkt då vilket otroligt internationellt centrum Arlöv är? Alltså hur otroligt likt Arlöv i New York. Alltså, ni har aldrig gjort den kopplingen. Nej. Alltså för att jag kommer ihåg, jag minns så väl, jag och min bror vi satt där uppe, vi bodde i de här höghusen längs med motorvägen. Och så satt vi där uppe på sjunde våningen så tittade man ner och så såg man alla olika nationaliteter av människor och olika socialgrupper. Och, man såg flaggorna vejade i vinden där och deras bostäder och så. Känner man sig, det här är precis som FN alltså. Det här är precis som FN, jag känner mig precis som jag satt där på FN-högkvarteret i New York. Och så känner jag mig själv som Kofi Annan. Och hur han är så. Och min bror, han tärrar mig rätt mycket, han så kallar han bussar va. Men, så då, och sen också. De här otroliga, om man tänker New York då, där är ju all shopping och likadant i Burlöv, de här möjligheterna till den här exklusiva shoppingen. Vi har ju Burlövs center ju, för där är ju allt där inne. Och likadant New York då, som det här navet i den internationella trafiken, vilket nav det är. Och det är likadant med Arlöv, va? Det är ju Arlöv i porten till Europa, yttre ringvägen börjar i Arlöv, va? Så att, Burlövs centrum. Jag kommer att tänka på Bauhaus. Det har ju blivit väldigt inne i Bauhaus. Det är ju alla villaägare våta dröm.
De ligger och drömmer sig svettiga om vad de ska gå och handla dagen efter. Jag har en kollega på jobbet som är helt såld på Bauhaus. Det kan vara upptaget hur länge som helst på dass. Och sen när man kommer in så ligger man helt sönderläst Bauhaus-katalog. Så att, men jag förstår henne. Så att, men vad säger du Pernilla? Hon sitter faktiskt här! Så att, en kollega som är Pernilla, jag slår som det sen på tisdag menar. Att, men Burlöv eller Arlöv vad man nu ska kalla det för. Det var inte så länge jag flyttade ifrån när jag var ett och ett halvt. Men så jag bor i Lund nu. Jag vet, kan man se det på mig förresten att jag är från Lund? Alltså är det glasögonen kanske? Eller jag tänkte om det är brösten, de är rätt platta, så det är kanske lite mer som Staffanstorp. Eller så är det magen kanske, jag vet inte om ni har lagt märke till den, men den är ju ganska, det är lite mer Malmö över den. Ja. Så den är sist kanske, men jag tänkte här nere kanske, men det är lite mer som Turning Torso. Ja, det var rätt stil. Magen, alltså Mackan snackar lite om att banta och skelett och sånt, men det här sitter inte på skelettet i alla fall, det kan men jag har faktiskt börjat ta tag i mig riktigt, faktiskt ordentligt. Jag ville att jag skulle bra den här, så jag har tagit tag i jag har börjat väga mig i alla fall. Jag har börjat räkna ut mitt BMI-index. Det är ju populärt nu till. Det är mycket mer populärt än generalindex. Ni som vet vad BMI är, ni kan applådera. Ni har rätt bra koll på det. Då vet ni också att det är vikten genom längden i kvadrat och sådär. Men jag har funderat, varför krångla till det? Varför inte bara liksom banta mer, idiot? Ha? Det är så enkelt kan man göra, det är bara att sätta igång bara. Och det är komplicerat på den viss skala då, BMI-skalan då. Uppdelad i normalzon och överviktszon och fetmazon och sådär. Den här överviktszonen, ligger man i den så har man då ökad dödlighet. Ligger man i fetmazonen så har man markant ökad dödlighet. Men sen är det då fiffigt va? För att den här normalskalan då, alltså den ändrar sig med åldern. Och jag har sån jävla tur, alltså nu ligger jag ju ute i överviktszonen. Men om ett år när jag är 34 så ligger jag inne i normalzonen igen. Så jag kommer på att jag behöver inte göra någonting. Jag bara vänta mig för fan, så är jag inne i normal. Jag hade 26 och jag hörde någon som sa att Göran Persson hade 36. Men jag funderar på, jag har ändå det här med den här ökade dödligheten. Jag funderar på om jag får ha med mig en sån här första hjälpväska eller någonting. Men Göran Persson har alla sina livvakter. Jag funderar på att han har dem då. Så har jag funderat på de här livvakterna lite och tänkt att de har ju gått till sina skolor då och övat sig inför de här morden. De har ju då sett mordförsök på Ronald Reagan och där de slänger sig i skottlinjen och räddar honom. Och likadant John F. Kennedy och han blir skjuten. Det är sånt de liksom utbildar sig för. Och tänk dig om det händer. Göran Persson, han kväs i sin egen dubbelhaka. Va? Om det händer. Liksom tänk de här livvakterna då när de kommer ner på livvaktsklubben. Va? Vad ska de säga? Jag offrar mitt liv och slänger mig i skottlinjen. Det kan de inte säga. Jag offrar mitt liv och slänger mig ner och gjorde mun-mun-mun-metoden på Göran Persson. Det är väl inte det de vill komma hem och skriva om det direkt. Eller om livvakten är... Ja, jag slänger mig ner och kysser Göran Persson. Det är liksom det de blir avslöjda det där då liksom att de har kysst honom då och det är kanske det man... Ja. Nej, men jag tänker på de livvakterna, jag tycker det hade varit synd om det hade gått så. Vi får se om Göran Persson om han överlever valet. Ja. I och med den här markant ökade dödligheten. Men ja, okej.
Det kan vara andra orsaker också. Men ska vi se här, min mage då, om vi går tillbaka till den. Det börjar ju när min fru blev gravid, så blev jag sympatigravid då. Hennes mage växte och min mage växte och hon åkte in på BB och födde och liksom, ja, de vägrade ta in mig och hon blev av med sin mage och min mage blev kvar. Men de är söta, min familj, när de fick en våg av min fru i julklapp. Lilla vinken liksom. Jag funderar på vad hade hänt om jag hade gett henne en våg. Skalan hade inte räckt. Förlåt. Oskar, han tror fortfarande att det ska komma ut en lillebror här. Oskar är 7 år nu. Så nej, det var allt för mig ikväll. Jag skulle bara säga det här. Det var vad jag ville säga. Du säger så. Tusen tack för mig. Who's that whispering in the trees? It's two cities and they're only pipes and chains and swinging hands. Who's your daddy? Yes, I am. Fat cat came to play. Now you can't run fast enough. You best stay away when the pushers come to shove. Suits you, Ryan. Throw back a bottle of beer. Suits you, Ryan. I'll pull a comb through your gold black hair. Suits you, Ryan. Throw back a bottle of beer. Sammy, and you'll understand, in my veins hot music ran. You got me in a sway, and I want to swing you down.